Det var mycket beröm att läsa och fina bilder av dem allihop när de hade landat med vässlan och oxen. Bredvid mattan så hade Sventon sin stora semmelburk som han hade fyllt på i Rosas konditori. Ta en temla till. Inga temlor är de Rotas temlor. Tack farbror Sventon. Snälla farbror Sventon, kan vi inte få gå på mattan ett tag? Ja, det var så länge sedan. Bara runt stan ett tag. Runt stan. Sventon hade suttit och fingrat på mattfransen och tänkt på något helt annat just när han sa runt stan. Och innan de hade hunnit blinka hade mattan flugit ut genom fönstret. Och där svävade Lisbeth, Björn och privatdetektiv Sventon med varsin halveten semla i munnen.